Jag ska faktiskt börja med att ställa en fråga till er. Igår så körde vi en sån här unconference, alltså en workshop, och det här är ju mer en föreläsning, men jag ska ändå börja med att ställa en fråga till er. Så jag ställer helt enkelt frågan: vad är inköpsmognad? Är det någon som vill säga vad ni tror i alla fall att inköpsmognad är? Kan jag få en kommentar här från första raden? Vad är inköpsmognad? Mm. Har vi någon mer kommentar? Om vi tar du där borta. Ja, precis. Just att tänka, för mig så är det inköpsmognad, det är ju förmågan att liksom köpa det jag liksom behöver, det jag vill ha, att få till det här. Det är verkligen liksom, jag har en blå boll så ska jag också få en blå boll levererad. Just det, precis. Precis. Vi tar en tredje reflektion från publiken. Du som precis kom in där med flaskan. Vad är inköpsmognad? Vad är inköpsmognad för dig? Just det. Ja, just det, precis. Och i grund och botten, alltså allting stämmer ju. Men faktum är att inköpsmognad är definierat. Och det definierades någon gång på 90-talet. Och det var framförallt ett antal forskare i USA som definierade vad inköpsmognad var. Vi ska inte grotta oss för djupt i historiken, men vad man egentligen upptäckte där på 90-talet, det var att vissa verksamheter, både i konkurrensutsatt näringsliv och i offentliga myndigheter, helt enkelt lyckades bättre. Alltså man fick en mer blå boj eller en bättre boj än andra. Och då blev man nyfiken på och såg att och börja titta på vad är det då som gör att de som faktiskt får bättre resultat, alltså bättre leveranser eller mer pang för pengarna. Vad är det de då gör som gör att det blir bättre? Och då började man se att jo, men det finns en mognadsgrad i olika delprocesser. Och så definierade man ett antal delprocesser och så hittade man egentligen det som vi normalt sett kallar för benchmark. Alltså man hittade de bästa i varje delprocess och så slog man ihop det här och så blev det fiktivt mest inköpsmogna organisationen. Och den finns egentligen inte, utan alla har sen ett gap emot den här perfekta organisationen. Och sen ska man också komma ihåg att de här metodikerna och plattformarna, de utvecklar ju sig lite. De har inte stått stilla sedan 90-talet. Världen har ju förändrat sig väldigt mycket sedan 90-talet, inte minst. Men hela tiden så mäter man alltså sig själv mot den här benchmarken, mot det här gapet. Och då kan man egentligen säga det att inköpsmognad är helt enkelt någon form av standardiserad benchmark. Och sen så gäller det att sätta det här i ett sammanhang och driva den utvecklingen som man själv prioriterar. Och vad man också kan se är att inköpsmognad utvecklas lite olika i olika branscher, och det kan man egentligen förklara utifrån vilka drivkrafter som finns. Och tittar vi då på näringslivet så har det då identifierats 6 stycken drivkrafter. Det är för övrigt en professor i Holland som har gjort det, Frank Rosemeyer. Och han har också forskat och jobbat väldigt mycket med inköpsmognad och inköpsexcellens, som då sen är själva förändringen eller den här gapstängningen. Och då är det behov av snabbhet, innovation, tillväxt, vinst, riskreducering och hållbarhet. Och då kan man ju ställa sig frågan, vad är det som är de yttre kraven på den offentliga myndigheten och den offentliga sektorn? Jag ska bara lägga till det, vilket ni naturligtvis är jättemedvetna om, att den offentliga sektorn är inte heller homogen, utan den är hett
heterogen. Det finns kommuner, myndigheter, det finns landsting, och även inom exempelvis en kommun så finns ju väldigt olika verksamheter där också. Och det ser man också på inköpsmognaden, och återigen, vad är det för drivkrafter som trycker på det här behovet av förändring? Men man kan ställa sig frågan, eller rättare sagt, ni kan ställa er frågan, vad är det som är den här drivkraften just för oss eller just för min myndighet? För det kommer också påverka var någonstans ni behöver kliva fram. Och som ni vet så har vi ju jättestora utmaningar framför oss. Alltså vi lever ju en oerhört spännande tid. Ni vet ju, jag och Carina här, vi jobbar ju på SILF då, det grundades 1956. Och de första 30-40 åren så händer egentligen inte speciellt mycket inom inköp eller offentlig upphandling någonstans i världen. Men det här eskalerar snabbare och snabbare och snabbare. Och då kan vi nog utgå ifrån att både näringsliv och offentlig sektor har behovet av det behovet som är längst upp, det blå. Behovet av snabbhet, va? Och det ställer ju oerhörda krav på oss att vi måste bli snabba. Men den här känner ni ju till. Nu har jag stulit här helt fritt ifrån regeringen. Det är ju den nationella upphandlingsstrategin. Och oavsett om man jobbar för en myndighet som måste följa den nationella upphandlingsstrategin eller om man är fri att inte göra det, så är det ganska kloka delar i strategin. Det är ingenting i strategin som är tokigt. Men jag tror inte att man behöver läsa allt för noga för att inse att det här kräver ganska mycket av myndigheten för att vi ska lyckas. Och man behöver bara titta på ettan där. Offentlig upphandling som strategiskt verktyg för en god affär. Ja, det sa man redan 1956, men det är lättare sagt än gjort. Eller om vi tittar på nummer 5 där. En offentlig upphandling som främjar innovationer och alternativa lösningar. Ja, hur lätt är det i praktiken att få tiden eller resurserna till att verkligen jobba med innovationer när det är annat som brinner i knutarna? Det är inte så många verksamheter som verkligen har tid att jobba med detta om inte de yttre drivkrafterna är väldigt hårda på just den punkten. Och då kan vi ju själv tänka oss att skulle vi jobba i en högteknologiverksamhet, ja då är ju halva verksamheten bygger på innovationer, eller hur? Apple till exempel, de skulle inte finnas om inte de prioriterade innovationer, men det beror ju på att de existerar inte imorgon ifall att de inte gör det. Och det är ju deras yttre drivkraft. SILF gör ju sån här trendmätning en gång per år, och det här är den trendmätningen som gäller för 2017, och den publicerades i höstas. Och den görs både för näringslivet och offentlig sektor. Och i offentlig sektor så är det dessutom segmenterat på kommun, landsting och statlig myndighet, och sen dessutom i storleksordning. Och det här exemplet råkar vara just på kommuner. Och så ser ni att de yttre drivkrafterna för kommunerna någonstans säger att ja, vi ska öka användandet av elektroniska inköpssystem. Och det vet vi också varför. Bortsett ifrån det är ju fördelaktigt att ha det, det är effektivt. Men det finns ju också lagstiftade krav som gör att vi måste göra detta. Va? Och sen så ska vi jobba med sociala krav, och vi ska jobba med miljökrav, och vi ska jobba med internkunden eller behovsägaren, kärt barn har ju många namn, och så ska vi dessutom vara en attraktiv arbetsgivare och så vidare. Och det innebär ju faktiskt att kommunerna, om vi nu tar det här exemplet, kommunerna är ju mitt uppe i en förändringsresa. Vilka här jobbar på en kommun? Räck upp handen. Känner ni igen er att ni är i en förändringsresa? Tyst. Ja, vad bra. Ja.
För det tror jag faktiskt kan säga att ni är, oavsett om ni känner igen det eller inte. Och politikerna och skattebetalarna kommer bara öka i sina krav och önskemål på vad kommunerna faktiskt ska kunna leverera till kommuninvånarna. Och det ställer till syvende och sist krav på upphandling, eller hur? Men då är det ju så att med verksamhetskraven så finns det faktiskt en rangordning vad vi mäktar med. Och nu har ju ni här valt att inte gå på juridikpasset. Men faktum är ju att det första som vi måste leva upp till, det är ju längst ner. Det är ju lagar och krav, men även interna policies, riktlinjer från om man jobbar i en politikerstyrd organisation och så vidare. Va? Sen kan man, när man har säkrat det, att vi följer LOU etc., etc., då kan man höja sig lite och så kan man trygga leveranserna, se till så att det finns skolmat etc., etc., va? Och sen när det där verkligen finns, då kan vi ju dessutom börja jobba på att det här är bra kvalitet, att den här blå bollen verkligen, eller bojen verkligen är blå. Och sen så kan vi klä detta med service och sen så kan vi också börja jobba med totalkostnader och så vidare. Och högst upp, det är först där som vi verkligen har utrymme för att vara innovativa. Och det här är ju faktiskt dessutom ingen nyhet för regeringskansliet när man utvecklar den här nationella upphandlingsstrategin. Man vet att det är en enorm utmaning för oss att kunna kliva allra högst upp och verkligen kunna fokusera på de här innovationerna. Och man skulle egentligen kunna snabbt illustrera upphandling eller beskriva upphandling utifrån ett rör. Om det inte fanns något motstånd överhuvudtaget, alltså det här röret var helt brett, då skulle allting bara flöda rakt igenom. Från behovet till leveransen. Det ska bara flöda rakt igenom. Vi vet att riktigt så enkelt är det ju inte. Vi styrs eller vi begränsas av de här lagarna, riktlinjerna och policyn som sakta ner ledtiderna. Vi har dessutom behov av att följa processer. Vi är beroende antingen av hur våra stödsystem fungerar eller så fungerar de inte. Och sen naturligtvis också resurser. Och det här röret är ju dessutom inte så himla perfekt, utan det är ju flaskhalsar precis överallt. Antingen så har vi för få resurser eller så funkar inte våra stödsystem eller så ställer lagen till problem. Oavsett om det verkligen är ett problem eller bara om det är otydligt och vi är helt enkelt inte tillräckligt kunniga för att hantera lagarna. Och tittar man då på utifrån ett inköpsmognadsperspektiv, så ser man det att om vi ska lyckas med att leva upp till alla de här kraven, då behöver vi ha kommit ganska långt på den här så kallade S-kurvan. Och det här är en annan professor, Arjan van Veele. Han är för övrigt mentor till Frank Rosemeyer, så det här är en liten klubb för inbördes beundrare. Men han har forskat väldigt mycket på inköpsmognad och hur det utvecklas i olika branscher. Och för att lyckas med det mera strategiska arbetet, så behöver vi ha kommit upp i det som definieras som intern integrering. Och då har vi kommit ganska långt upp på inköpsmognadstrappan. Och då tänker vi ju så här att vi måste ju faktiskt utveckla våra organisationer, eller hur? Vi måste bli bättre. Vi kan ju hela tiden vi har mängder av jättegoda föreläsningar här på upphandlingsdagarna, men sen måste vi faktiskt gå hem till kammaren och implementera alla de här förbättringarna. Och hur brukar man då göra? Är det någon av er som har satt sig i en workshop och brainstormat? Räck upp en hand. Så här, vad ska vi göra? In i verksamhetsplanen. Jo, vi ska bli bättre på det här och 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 det här. Men det bygger ju egentligen på att vi känner till exakt vad det är som vi ska fokusera på. Och så säger vi så här, men vi har ju inget spändverktyg. Vi måste ha ett spändverktyg. Ja, men det sa vi redan förra året, men vi har fortfarande inte det på plats. Så det måste vi sätta upp, eller hur? Kaching, så sätter vi upp en post-it-lapp på väggen.
Och sen så säger vi det att ja, men sen så måste vi ju, vi måste ju få mer mandat, så att det måste vi ha. Vi måste ha mera mandat. Vi måste rapportera till kommunledningen eller någonting i den här stilen. Alltså, mandat behöver vi också ha för att vi ska lyckas och så vidare. Och så kanske man får till en ordentlig utvecklingsplan. Men i grund och botten så kan man ju faktiskt egentligen säga så här att nej, vi famlar ju faktiskt lite i mörkret. Och då kan man behöva stöd. Man kan behöva ha någonting att hålla sig i när man funderar på vad är det vi ska bli bättre på och när i tiden ska vi bli bättre på det så att det lirar ihop. Behöver vi verkligen det där mandatet i år? Om vi nu inte ens har en spendanalys på plats, vi kanske kan vänta med det där mandatet till 2019. Och dessutom kanske lite tufft att be om mandatet och sen så har vi inte ens kompetenserna på plats. Och så ska vi plötsligt ut och vara väldigt avancerade och strategiska, men handen på hjärtat så mäktar vi inte med det. Så att man behöver helt enkelt lite hjälp med att fylla den här planen. Och planen i sin tur är ju faktiskt ingenting annat än ett konkret behov av att sen kunna svara tillbaka på de här drivkrafterna, ni vet, som vi började med. Och då behöver man ju sätta en utvecklingsstrategi. Och den skulle ju kunna se ut så här. Men allting börjar med att rita upp nuläget. Är det någon som har hört talas om nuläge och börläge? Ja, det har ju alla, eller hur? Och det är precis det som den här mätningen av mognadsgraden faktiskt är. Det är att identifiera nuläget. Och då finns det en massa modeller som tillämpas. Det här är ingenting nytt. Men det finns en modell, MSU Plus, som vi har valt att utgå ifrån. För vi jämförde alla modellerna, för vi tänkte så här att varför ska vi hitta på någonting eget om det finns andra som redan har testat det här och kört i många år? Och då hittade vi den här modellen som ursprungligen utvecklades i USA på 90-talet, togs till Europa på 2000-talet. Och gjordes om för offentlig sektor. Och det är det här lilla plusset. MSU det är för näringslivet och plusset är för offentlig sektor. Och den här är alltså utvecklad av offentlig sektor för offentlig sektor i Holland. Och har körts med framgång där i cirka 10 år. Och sen så har den fått lite döttrar i bland annat England, Skottland, Norge etc. Och så valde vi att ta den här till Sverige och så satte vi oss ner, precis som Karina sa. Det var SILF, det var upphandlingsmyndigheten och det var före faktiskt de ens existerade som upphandlingsmyndighet. Och Svenskt Näringsliv. Och så tillsammans med ett antal myndigheter, kommuner, landsting, statliga organisationer så satte vi oss ner, vi översatte den, vi testade den, vi körde piloter etc. etc. Och så därmed så finns det här verktyget. Och är det någon som sen skulle vara intresserad av att gå in och göra en självskattning så finns den i dagsläget på SILFs hemsida. Vill man göra en självskattning så kostar det ingenting. Vill man däremot göra en revision, ja, då får man ringa mig och så kommer jag ut och gör det. Och jag älskar att göra sånt som brinner jag för. Men en självskattning, det är första steget. Och den kan ni alla göra. Och vi ska också komma till lite konkreta exempel vad vi har sett och vi har fått för kommentarer etc. etc. Men vad innehåller nu då den här modellen? För nu släpper vi alla andra modeller. Nu tittar vi bara på MSU Plus. Men grejen är den att i grund och botten säger de samma sak. Jag kan förresten säga också det att när jag jobbade på Vattenfall så jobbade vi väldigt mycket med inköpsmognad. Och vi jobbade också med en utvecklad variant av MSU. Och jag har också sett i praktiken hur det här har varit ett väldigt bra stöd för att sen utveckla inköpsfunktionen. Men det tar tid, det ska man ju också komma ihåg. Det kommer ju den här solkartan, det tar flera år. Men det gäller att prioritera rätt. Är det någon som har kört fast ett IT-projekt någon gång förresten? Man tänkte så här, ja,
Folk räcker upp handen. Och så säger man så här, men vi behöver ha ett stödsystem. Och så går man in med hull och hår och ritar processer och man börjar implementera. Är det någon av er som har implementerat SAP förresten? Ja. Och det är väldigt vanligt att man börjar där med SAP. Jag kan för övrigt säga att jag har faktiskt goda erfarenheter av att implementera SAP. Jag har varit med och gjort det bland annat i Finland och där gick det jättegeschvint. Men jag vet inte, det är kanske en annorlunda kultur där. Men som ni ser då så finns ju den här processen IT för inköp. Och nu får ni tänka så här att oberoende på om ni benämner er själva som upphandling eller inköp så får ni tänka att det är samma sak. Det blir lite svårt att säga inköp slash upphandlingsmognad hela tiden. Och upphandlingsmyndigheten har också varit med och roddat lite i det här och tycker numera att nu ska vi kalla allting för inköp. Så att det rättar vi in oss efter. Men i alla fall, vi har då ett antal pelare som man kan säga det är de möjliggörande processerna. Och vad de möjliggörande processerna egentligen säger det är att har vi inte det här på plats så är det väldigt svårt att lyckas med de strategiska processerna. Det innebär dock inte att vi ska ligga på nummer 10 på en 10-gradig skala i allting för att ens kunna börja med de strategiska processerna. Men vad det egentligen säger är att det är väldigt svårt att komma. Ska jag backa tillbaka lite till den här? Det är väldigt svårt. Nu har jag blivit tillsagd, jag får inte lämna mikrofonen här, men jag kommer göra det i alla fall. Det är väldigt svårt att komma hit upp om vi inte har de möjliggörande processerna med oss. Vi kan alltså inte ignorera dem, men vi ska inte överdriva dem heller. Vi ska inte hit upp med de möjliggörande processerna för att kunna påbörja de strategiska processerna. Det vill säga vi ska inte hålla på och utveckla våra IT-system i 10 år innan vi börjar exempelvis sätta kategoristrategier eller någonting. Då kommer vi inte få de där mandaten som vi så gärna vill ha. För ledningen bryr sig inte ett dyft om våra IT-system, oftast. Om det inte finns yttre krav som tvingar dem till det. Men i alla fall, vi behöver ha våra policies på banan, om vi tittar här på MP1. Vi behöver ha inköpsplaner på banan. Vi behöver ha vår organisation på banan. Vi behöver ha våra processer eller rutiner på banan och nyckeltal. Vi behöver ha IT som vi har pratat. Vi behöver ha HR-stöd. Om det är någon som funderar på vad HR-stöd innebär så är det ingenting annat än att personalorganisationen faktiskt identifierar att upphandling finns och att upphandling har särskilda behov och att personalavdelningen måste faktiskt ha en strategi för hur de ska hjälpa upphandling att nå sina mål. Och där är det för övrigt också med IT. IT-avdelningen måste ha en strategi för hur de ska hjälpa upphandling att nå sina mål och sätta den här IT-utvecklingsstrategin, eller alltså kartan. Hur många jobbar i en myndighet eller för en myndighet där IT ser upphandling som en underleverantör eller som en business provider? Hand upp. Nej, det är bra. Det är ingen som gör det. Men hur många jobbar i en myndighet där IT ser upphandling som en kravställare? Ja, det var ingen som räckte upphandling. Men det är viktigt att få ihop det så man skiljer på det. Ibland så hjälper vi IT att upphandla system, men IT ska också hjälpa oss att nå våra mål, eller hur? Sen kommer vi till de strategiska processerna. Och då kanske ögat förvillar er så att ni har hoppat över process nummer 1, den rosa processen. Det vill säga beslutet att köpa in eller utföra i egen regi. Många gånger så fattas det beslutet ovanför huvudet på oss och så ska vi utföra detta i
fem över tolv. Men i en inköpsmogen organisation så jobbar vi mera i framkant. Vi är med i beslutet. Oftast är det inte vi som fattar beslutet, men vi är med inför det beslutet. Det fattas inga större beslut om att outsourca exempelvis, om upphandling och inköp inte har varit med och analyserat marknaden. Sen jobbar vi med optimering av våra leverantörsportföljer. Vi har leverantörsrelationsstrategier och vi jobbar med leverantörsprestationen. Vi integrerar leverantörer genomförande om vi har behov av det. Därför ser ni att den är lite prickad där. Och vi har också innovations- och utvecklingsprocess. Och sen sist men inte minst en lila processen, strategisk kostnadshantering. Det är där vi jobbar på totalkostnader. Och så här kan det i praktiken se ut från det här självskattningsverktyget. Nu kommer ni ju naturligtvis ihåg att det var 10 nivåer, så vi fick bara plats med de 5 första. Men det finns faktiskt en nolla också, för att det är så flexibelt, för man kan säga att när den här processen är inte aktuell för just vår myndighet. Vi har inga stora godsflöden, så att SP6:an den är irrelevant för oss. Och då sätter man noll och då hoppar man över den processen. Så man fokuserar inte på den. Den kommer inte vara med i den strategiska kartan på det som vi behöver utveckla. Men 1:an till exempel, då har vi egentligen ingenting på plats. Och nu ser ni ju det att det här är ju alltså den möjliggörande processen nyckeltal. Men för att komma upp till en 2 så behöver man ha nyckeltalen på plats. Ja, absolut. Jag har fastnat på den nyckeltalen sen för tiden, vet du. Jag får inte den grundläggande delen. Ja, precis. Ett typiskt nyckeltal för en inköpsorganisation. Det kan ju exempelvis vara besparingar om man har ett sånt yttre krav. Det har vi ofta faktiskt inte i myndigheter. Men däremot så kan det vara att vi ska minska leverantörer. Det kan vara så, alltså minska antalet leverantörer. Det kan vara så att vi ska ha 100% täckningsgrad. Alltså vi kanske då innebär 60% ramavtalstäckning och 40% övriga kontrakt. Det är en nyckeltal. Och sen så stegar vi oss upp. Och om man tittar då på nummer 5 så ser man att här har ju alltså myndigheten implementerat ett heltäckande paket med nyckeltal för att mäta leverantörernas prestationer. Det vill säga, får vi det i rätt tid och är det i rätt kvalitet? Och då ser vi att ja, det här är ju lite tufft. På en 10-gradig skala redan där ska vi vara så avancerade. Och det är precis så det ska vara. Det ska vara lite tufft. Det ska ha det här som ett diskussionsunderlag. Sen får man avgöra själv om man känner att det finns ett behov av att jobba upp sig på nyckeltalen till den nivån. Bara väldigt kort, vad är skillnaden mellan självskattning och revision? Ja, självskattning är någonting du gör själv, det är webbaserat, du svarar på ett antal frågor, du kan pausa och etc. etc. Revision, ja, ni vet ju hur en revision går till, det har ju med miljörevisioner etc. Då kommer man ut, man undersöker, man intervjuar både upphandlingsfunktionen men också behovsägaren för att se om det verkligen stämmer det som man påstår. Ja, finns det några genvägar till att mogna? Ja, det bästa är ju att prioritera rätt och också göra en kostnadsnyttoanalys. Det vill säga att ge det ett mervärde. Finns det ett positivt business case att exempelvis implementera ett IT-system? Ja, men då ska vi göra det. Men annars så ska vi låta bli. Har vi en inköpsvolym som är så liten att den kan hanteras i ett Excel-dokument? Ja, men hantera det i ett Excel-dokument då. Och sen så är det en annan genväg, det är att fortsätta där man redan har börjat trampa såvida man inte har kört fast. Det finns några fallgropar på vägen där. Ja, det måste finnas en tydlig ägare till inköpsmognaden, alltså mätningen. Man måste sätta den här realistiska ambitionsnivån och man får inte ta ett för stort kliv. Och så här skulle en utvecklingsplan kunna se ut.
ni kommer få den här dokumentationen, så att ni behöver inte läsa exakt vad som står. Men om vi tittar till exempel på kategoristrategier där i SP2. Utbildning för upphandlare, definiera kategorier och mål. Det behöver inte vara mer märkvärdigt än så 2017. I Sverige så ser vi att i genomsnitt på de vi har mätt så ligger man ungefär på 3,0 på en 10-gradig skala, och det motsvarar, det är fullt jämförbart med Holland. Några goda exempel från verkligheten. Det här är en myndighet där vi mätte den första, köpa in eller utföra regi. Här låg man faktiskt ganska högt på 6. Och varför har man hamnat högt? Jo, därför att upphandling var med i sourcingstrategin när man skulle outsourca en lokalvårdstjänst. Och här ligger man också högt, en myndighet som har implementerat ett leverantörsrelationsprogram med sina mest strategiska leverantörer. Det vill säga man segmenterat och man också bestämt hur man ska samverka, och man hade väldigt ordnade former av samverkan. Och man gör detta regelbundet och hela vägen upp rapporteras det uppåt då. Man följer det här med nyckeltal. Här lite citat, nu ser jag att det är slut på tiden här, men lite citat från genomförda mätningar. Bra bild av nuläget, lärorikt. Det vill säga, tvingas man till att ta ställning till 140 olika frågeställningar, ja, nog 17 tar man med sig någonting som man inte har tänkt på tidigare, va? Bra inspiration. Vi har kommit en bit på vägen, men mycket arbete återstår. Och jättebra som internt diskussionsunderlag. Det här ska jag ta min chef och visa. Och sen så några slutsatser från genomförda mätningar. Mätningar i sig leder medvetenhet kring förbättringsområden. Hög inköpsmognad i de processer där organisationer har fokuserat, och låg inköpsmognad i de processer där organisationerna inte har fokuserat. Så. Och med det så säger jag tack så mycket för mig, och hoppas att ni nu kommer in på vår hemsida och anmäler er.